trees between the white. That will be okay there. So you mean it's just not skatable? Yeah, you can. yeah. But maybe on the on the edge. But I agree. Between the white east flag. Yeah. Ja, här är isen fin, men det är ju tunnaste laget. Det är fint att få känna på lite slät is jämförbart med det. And we found it! Herregud, det var ju faktiskt hur fint som helst här. Bits and pieces, men för fan så fint. Funkar! Jag får det här. Ja.